Hörru Söderman, kan du ut och skjuta en fågel åt mig? Så får vi lite gott till middag. Ja, det kan jag göra, sa jag. Så jag for iväg där med den där Jofa Kulungen hade på den tiden. Och drog iväg där söder på Rödlöga. Och rätt som att stanna mot dem. Vad fan nu? Soppatorsk. Suck. Ja, den där båten gick inte att ro. Jag hade bara en paddel med mig. Så jag satt där i snöyran och vind var väl, fan var det? Ja, var det svag norde. Det kommer kanske om jag tur 1 maj, då är det lite båt. Så kommer två kombisbåtar, 30-11 knop. De brydde sig inte ens en gång. Jag viftade med åran där och dammade av ett skott i luften. Nej, då bara drog järnet ner mot Möja. Efter några timmar då hamnade jag på, utanför Möja, en kobbe som heter Mofär. Så jag gick omkring där på kobben, var uppe i några alar och tog några kråkor i alla fall. Och så var en kåk där som fönster, men som jag kunde peta upp, för jag måste in och värma mig, för jag såg att det var en vedspis där inne. Och jag gick in där och så fanns det ved där, och så jag tog några pinnar utanför då, och då var jag gömmen, så tittade, så stod en skvätt, någon form av likör där i skåpet. Så jag rörde ner de där kråkäggen och jag mådde som en prins efter ett par timmar. Ja, så jag sussade till där på natten och vaknade vid tretiden. Och då var det sydväst, det var bara att peta ut båten. Så drev jag genom Vildskärgården och satt där och var bland och plockade på Truteng på samtidigt. Så hamnade jag i södra byn då på Svartlöga. Svartlöga där Sven Andersson låg där och kära bryggan. Så var fan kommer du ifrån? Ja, jag var ute och snurrade lite. Moskär, där brukar inte du vara sån. Nej, jag fick soppa, torsk. Ja, det drog om den jävla historien. Ja, herregud, just det. Att du lever. Och sen kom jag tillbaka till Rödlöga efter någon vecka. Då träffade jag Fingalen. Vad fan tog du vägen, sa han. Inte fan fick jag någon fågel. Nej, det var lite struligt, sa jag. Jaha, jag trodde du drog ut i Norrfärgården, sa han. Så var det med det.